Då har vi grön flagg, låter alltså haren gå för JLB Express, Lookalike, Upside It Again och Netdonna Elvira. Där kommer haren och där är hundarna i väg ner mot första kurvan. En bra start på debutanten, men det är flera hundar som vill vara med här. De ligger nästan sida vid sida. Den vita hunden trycker på utsidan och här kommer de in. Det är nummer två. Oj, det är hårt över mållinjen, men nummer två före nummer tre. Grattis Katarina. Ja, men tack så mycket. Du börjar gå bra nu. Ja, det måste man väl säga. Andra segern på tre starter. Det är väl inte så tokigt. Nej, det är riktigt bra. Han är fortfarande ung och orutinerad. Så att, det är ju fint när de får bra lopp så att de kan ta sig fram. Ja, visst. Ja, det har varit ett rent och fint lopp. Ja, jag såg det inte så mycket. Jag skulle försöka filma, men det blev bara strul. Så att jag såg nästan ingenting. Nej, men de sprang sida vid sida och kunde hålla sin egen fart. Ja, det är jättebra. Ja. Stort grattis och lycka till. Tack så mycket.